Kapitel 11. Lasse och Maja vänder sig mot Risto, vaktmästaren. Han är fortfarande arg. Det syns långa vägar. Barbro stod på scenen, börjar Maja. Anders Flodin satt bredvid oss och snett bakom stod Sara. Bara en person kunde skicka ett sms i den stunden. Och det var du, Risto, säger Lasse. Du målade också rött smink på cigaretten, säger Maja. Du smorde in prästens rep med fett, fortsätter Lasse. Du ringde och beställde hantverkaren som skulle komma hit mitt under Francis nummer, fyller Maja på. Du bytte ut Christers noter och du lurade Ivy att uppträda i pyjamas, säger Lasse. Och det var du som fick Runa tappa byxorna. Men varför, frågar Maja. Risto står en lång stund, alldeles tyst. Sedan säger han, bästa bidraget kunde ju inte vinna. Alla på teatern minns att det var just de orden som stod i brevet. Så fräser Risto till Barbro och Anders Flodin. Hur många bidrag var det som ville vara med ikväll? 1 miljon? 100 000? Nej, det var 10 bidrag. Och bara ett enda bidrag fick inte vara med. Barbro och teaterchefen skruvar på sig. Ni sa att hon var för ung, fortsätter Risto. Ja, men vi kan väl inte ha med barnungar, svarar Barbro. Risto spänner ögonen i Barbro och säger, nej, inte om man vill ha en så kort tävling som möjligt. Eller om man vill att alla ska sjunga opera. Risto vänder sig sedan mot teaterchefen. Och du hade bara en enda deltagare för ögonen. Din lilla sockerpulla, Frans Uvik. Risto går fram till orkesterdiket. Han hoppar ner och ställer sig vid basen. Han spelar några toner. Jag förstår nog inte riktigt, säger polismästaren. Vem är det han pratar om? Vem var för ung? Titta. Så förstår du nog, säger Lasse och pekar mot kulisserna. In på scenen kommer den mystiska besökaren som Risto öppnat för tidigare. Miranda, säger polismästaren häpet. Ristos dotter går fram till mikrofonen och sjunger. Vem jag är. Låt mig berätta om det är. Allt det som finns här inom mig. Känslor i en liten ensam tjej. Du vet så väl hur jag skrattar och ler. Men det är så mycket du inte ser. Kanske för att du aldrig frågar. Vågar. Nu är jag trött på att ljuga. Någonstans ska jag väl duga. Allt du får, ser du här, så älska mig för den jag är. Allt du får, ser du här, så älska mig. Älska mig, älska mig för den jag är. Skrattet låter mera som en hunds. Du vet så väl hur jag skrattar och ler. Men det är så mycket du inte ser. Kanske för att du aldrig frågar. Kanske för att jag inte vågar. Men nu är jag trött på att ljuga. Någonstans ska jag väl duga. Allt du får, ser du här, så älska mig för den jag är. Allt du får, ser du här, så älska mig. Älska
den jag är. Kände inom mig hur vinden vände, hur denna ständiga koll plötsligt inte spelar någon roll. För du är jag trött på att ljuga, någonstans ska jag väl duga. Allt du får, ser du här så älska mig för den jag är. Allt du får, ser du här så älska mig. Älska mig, älska mig för den jag är. Ja, så gick det till när schlagersabotören avslöjades. Efter Mirandas sång lämnade alla in sina lappar. Fast vi hade nog egentligen inte behövt räkna rösterna. Miranda vann stort och polismästaren tittade på den jublande publiken. Så ryckte han på axlarna. Inte kan jag arrestera någon för att de vill vara med och sjunga, sa han. Och då jublade publiken ännu mer och ropade: en gång till! En gång till! En gång till! Du har hört mig, Martin Widmark, läsa Schlagersabotören med musik av Mats Sundin och Erik Koskinen, utgiven av Rabén och Sjögren 2012.